en svensk vuxen person spenderar ungefär 2 500 kronor på julklappar varje år. I år har många anledning att hålla inne med pengarna. Elpriserna har stigit så mycket så att en extra kostnad för en villaägare med rörlig elpris blir ungefär lika mycket som man brukar spendera på elklappar, på julklappar. Nu kanske man tror att det beror på att vintern är kall och det är väldigt ovanligt. Så ovanligt uppenbarligen eftersom det var likadant förra året. Men den som tror att det blir bättre misstar sig ordentligt. Vi har låtit en av Sveriges ledande analysföretag på energiområdet räkna på elpriser under de kommande decennierna. Och det visar sig att elpriserna kommer att bli allt mer skakig, som en berg- och dalbana, även om vi får snälla vintrar. Det beror naturligtvis delvis på att mer och mer av elen kommer från vindkraftverk. Och vinden blåser oftast inte när det är väldigt kallt i landet, och då stiger priserna ordentligt. Det beror också på att våra kärnkraftverk blir allt äldre och därmed ligger nere större del av tiden, det är mer oförutsägbart när de fungerar. Och så småningom så faller de för åldersstreck helt och hållet. Nu kanske man tror att alliansregeringen har kommit överens om en ändring som öppnar för att kärnkraftverk ersätts när de faller för åldersstrecket. Men så är inte riktigt fallet. Även om det i princip är så, så törs faktiskt ingen bygga så länge oppositionen viftar med ett hot om att trassera planerna längre fram. Så enligt de här kalkylerna så kommer priserna tidvis att ligga över 2 kronor med skatter och avgifter, så att de är dubbelt så hög än vad de ligger idag. Så att det kommer bli åtskilliga år där många får dra ner på sina julklappsambitioner. Men det är inte bara att priser stiger, utan i Sveriges energiscenario ligger också att koldioxidutsläppen blir högre om miljöambitionerna skärps. Om till exempel om oppositionens energipolitik hade rått, då hade vi fått högre koldioxidutsläpp från Sverige, självklart från hela Norden, än med alliansens strategi och antagande att kärnkraftverk så småningom ersätts. Det hela är alltså ett gigantiskt självmål för klimatpolitiken. Många hade säkert varit beredda att betala mer för något som faktiskt också löser en del av världens klimatproblem. Så gör vi inte nu. Ett självmål som i själva verket klimatpolitiken fortfarande gör även på andra områden. Svensk klimatpolitik har ju utgått från en plan A. Plan A har varit att vi ska dra ner vår koldioxidutsläpp ordentligt. Vi ska andra länder lära sig av och följa vårt förebild, och då ska de skriva under internationella klimatavtal och så löses problemet. Nu ligger allt detta i spillror. Miljörörelserna har överdrivit hur farligt det blir. Mycket många, därför antar klimatskeptiker ökat. Klimatavtalen blir inte av. Av många olika skäl. Delvis så har det hetat att för att vi inte betalar tillräckligt för utvecklingsländers kostnader för klimatåtgärder. Och sanningen är mer att det har funnits en liten grupp länder, ALBA-länder kallas de, som stoppat det som åtminstone var möjligt att hejda avverkningen av regnskog och komma till en överenskommelse där. Men ALBA-länderna, de är i första hand Kuba, Venezuela, Nicaragua och några till som tyckte att det var rent kolonialistiskt att kräva att inte Venezuela ska få sälja och bränna sin olja. Ett annat skäl är att Kina och USA och andra räknar ut att om det kommer till kritan så kan man faktiskt unilateralt
lösa, eller åtminstone mildra skadan ganska kraftigt. Till en ganska låg kostnad ser det ut som, kan man faktiskt kyla av jorden med konstgjord vattenånga från begränsade antal skepp runt jorden, eller genom att flytta svaveloxid som vi ändå spyr ut lite högre i atmosfären. Så att, och det menar inte är goda lösningar nödvändigtvis, men olika aktörer i världen räknar ut att om det blir värre än man idag tror, så har man egna lösningar, men det hänvisar till internationella avtal. Poängen är att plan A ligger i spillror, står där med väldigt dyra kostnader för att minska utsläppen från Sverige. Och vi har inte gjort något, eller inte särskilt mycket, för att hjälpa världen att minska sina samlade koldioxidutsläpp. I själva verket så fortsätter utsläppen enligt business as usual-scenariot att öka. Vad borde man göra då? Ja, vi borde flytta till plan B. Det är att lägga resurserna inte på ytterligare ett vindkraftverk som vi subventionerar mycket, utan på grundforskningen om de stora tekniksprången inom solenergi, inom koldioxidavskiljning, inom fjärde generationens kärnkraft som även skulle kunna bränna det kärnavfall som vi redan har. I de tekniksprången som så småningom kan göra det möjligt för en bonde i Venezuela eller i Iran att använda dem istället för att pumpa upp oljan. Och för den sortens klimatpolitik skulle jag gärna avstå mina julklappar och erbjuda till och med mina barns julklappar. Vad säger du om det?